Varmt välkomna. Det här är specialistläkaren och sömnexperten Laura. Och det här är hälsoexperten Carl. Hej! Fem nyckelområden har haft avgörande betydelse för utvecklandet av vår metod för ett friskare och längre liv. Dessa fem områden har vi forskat i de senaste 10 åren och har gett oss en enorm förbättrad livskvalitet. Vi är sällan sjuka och om vi blir sjuka återhämtar vi oss snabbt. Vi är alltid glada och fulla av positiv energi och kreativitet. Nummer ett i vår metod är mental träning. Regelbunden mental träning har visat sig nämligen att vara ett bra proaktivt verktyg mot psykisk ohälsa. För en god totalhälsa krävs det träning med såväl vårt fysiska som vår psykiska hälsa. Det är när vi tränar och vårdar såväl vår fysiska som vår psykiska kondition som vi kan uppnå en god hälsa. En god psykisk hälsa leder till att vi väljer sunda beteenden, vanor och livsstil. Och som i sin tur leder till att vi kan slippa dödliga sjukdomar som cancer. Så snart vi vaknar upp själva på morgonen så börjar vi dagen med en stund i meditation och fysisk aktivitet. På kvällarna värvar vi ner och mediterar en stund i tacksamhet. Vi skriver faktiskt också en tacksamhetsdagbok där vi skriver 3 saker med dagen som vi är mest nöjda med och tacksamma över. Vi väljer att fokusera på allt positivt som hänt under dagen. Nummer 2 i våran metod handlar om fysisk aktivitet. Några konkreta exempel på fysisk aktivitets positiva effekter för din hälsa enligt forskning är: du får bättre sömn, du får bättre minne, din immunkapacitet förstärks, du får stärkt koncentrationsförmåga, din kreativa förmåga stärks, du blir stresståligare, din reaktionsförmåga ökar, din totala hjärnkapacitet stärks, du blir smartare, produktionen av nya hjärnkällor tilltar, musklerna stärks, du får förbättrad rörlighet, du får förbättrad balans, depression motverkas, risken för hjärt- och kärlsjukdomar minskar, risken för metabola sjukdomar minskar, risken för att drabbas av vissa cancersorter minskar, risken för psykisk ohälsa minskar, risken att dö i förtid oavsett sjukdom minskar. Samtidigt som några skadeeffekter av långvarig stillasittande för dig är: risken för typ 2 diabetes ökar, risken för hjärt- och kärlsjukdomar ökar, risken att dö i förtid oavsett sjukdom ökar. Ditt liv blir kortare. Hjärnans kognitiva funktioner skadas. Risken för att få olika typer av värkproblem ökar. 3. Nyckelområde nummer 3 i vår metod för ett friskare och längre liv är hälsosamma kostvanor. Det du äter och dricker blir näring åt dina celler. Kemiska ämnen och substanser som finns i tobak, processad mat, läsk, saft och liknande ska inte vara i din kropp. Vi lagar vår mat från grunden i så stor utsträckning som möjligt. 2 matkulturer har i studier visat sig vara oerhört insamma för vår hälsa. Det är medelhavskost och kost från blåzonerna. Vi inspirerar till dessa matkulturer i våra filmer om matlagning. Medelhavskosten är lättast för oss i västvärlden att anamma. Kort sammanfattat är att du ska äta mycket frukt och grönsaker av olika sorter för att få i dig alla olika antioxidanter, V-
vitaminer, mineraler och andra livsnödvändiga ämnen. Jag försöker också att äta fisk och skaldjur 3-4 gånger i veckan. Jag äter också avokado, bär, oliver, röda vindruvor och nötter regelbundet och ett äpple om dagen. På morgonen dricker jag ett hälsote som jag gör på kryddor och bär. Säg gärna vår film om det. Den mat vi äter kan antingen orsaka stress och kronisk inflammation i kroppen eller motverka och förebygga kronisk inflammation i kroppen. Kryddor, bär, frukt och grönsaker är basen i en antiinflammatorisk kost. Genom att äta mat som är lagat från grunden med naturliga råvaror kan du försvåra för kronisk inflammation att utvecklas i din kropp. Kronisk inflammation är nämligen orsaken till de flesta degenerativa dödliga sjukdomar idag. För en god hälsa behöver vi få i oss mat som förebygger inflammation. Mat som innehåller såsom antioxidanter, vitaminer, mineraler och andra viktiga näringsämnen. Mat med lågt glykemisk index, omega-3, fibrer och probiotika. Det är viktigt att variera kosten för att få i sig en variation av olika antioxidanter och andra ämnen. Kroppen tillverkar också antioxidanter, men detta sjunker när man närmar sig 30-årsåldern. Värt att tänka på är att endast 10-20% av kroniska sjukdomar som cancer idag och som stroke, cancer, är nämligen ärftliga. Sedan jag började förstå det här och leva efter det har alla mina värden förbättrats avsevärt. Mina värden visar till och med att jag har reverserat åldrandet hos mig. Metoden som vi har valt att kalla för metoden för hälsosamma vanor för ett längre liv är i grunden väldigt självklara saker som våra förfäder levt efter, men som vi trott oss kunna göra avkall på och ignorera. I vårt sönderstressade samhälle har vi varit tvungna att prioritera. Och då har vi prioriterat bort. Vi har prioriterat bort en del saker som vi idag ser leder till kroniska dödliga välfärdssjukdomar. En ohälsosam livsstil som utesluter näringsrik mat varje dag bidrar till att det utvecklas kronisk inflammation i kroppen som förkortar ditt liv. Detta genom att risken för kroniska sjukdomar som demens, stroke, infektioner, cancer, MS, hjärtinfarkt, diabetes, Parkinson, reumatoid artrit, psoriasis, inflammatorisk tarmsjukdom ökar. Kronisk inflammation skadar också kroppens kärl och vävnader som leder till att olika organs funktionalitet försämras. Nyckelområde nummer 4 i vår metod för ett friskare och längre liv är sömnen. Här har jag lärt mig att alla de andra nyckelområdena i vår metod är en förutsättning för att jag ska kunna få en kvalitativ sömn. Det är väldigt enkelt. Kan du sova om dina tankar är i kaos? Nej. En stund av meditation hjälper dig. Kan du sova om du har dag efter dag ätit mat fullproppad med kemiska substanser som ger dig olika kramper? Nej.
Kan du sova om du känner dig ensam och isolerad eller umgås med vänner som suger din energi? Svaret är nej. Lägg tiden på att umgås och följa konton som ger dig positiv energi. Kan du sova om du har ett fysiskt inaktivt liv som leder till att du har fått olika kramper och sjukdomar som ger dig värk och smärtor i muskler och leder? Svaret är nej. Det hoppfulla är att allt detta kan åtgärdas när som helst. Vi följer självklart också fasta sömnrutiner och beprövad sömnhygien. Se vår film om sömnhygien. Håll inte på med skärmar eller annan elektronisk utrustning en timme innan du går till sängs. Vi själva har ett separat rum för mobiltelefoner och datorer som vi slår av en timme innan vi går till sängs. Lägg tiden istället på att reflektera, slappna av, varva ner och komma till ro. Även om vi människor inte dör av sömnbrist på kort sikt, så är bieffekterna för vår hälsa oerhört negativa. Faktum är att om du natt efter natt sover mindre än 6-7 timmar, så blir effekterna på din hälsa som följer. Du får fördubblad risk att drabbas av cancer. Ditt immunförsvar försämras. Risken för Alzheimers sjukdom ökar. Ökad risk för typ 2 diabetes. Ökad risk för hjärt- och kärlsjukdomar. Ökad risk för hjärtsvikt. Ökad risk för stroke. Ökad risk för psykiska sjukdomar. Ökad risk för fetma. Sämre empatisk förmåga. Sämre prestationsförmåga. Ökad infektionskänslighet. Förhöjda inflammationsnivåer. Ökad benägenhet att orsaka olyckor. Sämre tålamod. Försämrad tarmflora. Förhöjt blodtryck. För stor produktion av stresshormonet kortisol. Vårt sympatiska nervsystem aktiveras. Det ger oro och ångest. Minskad produktion av leptin. Det är hormonet som bildas i vår fettvävnad och som reglerar vår hungerkänsla. Vi vill äta mer. Ökad produktion av hormonet grelin. Grelin är ett hormon som produceras fundusdelen av magsäcken. Hormonet stimulerar aptiten. Vi vill äta mer. Försämrad, till och med försämrad kognitiv förmåga. Samtidigt får du bland annat följande av att du lär dig att sköta din mentala hälsa och de faktorer som kan ge dig en bra kvalitativ sömn varje kväll. Följande får du. Forskning visar att sömnen är faktiskt den tid på då vår hjärna rensar bort proteinet beta-amyloid. Det är det här proteinet som ger upphov till Alzheimers sjukdom. Proteinet beta-amyloid påverkar och underlättar spridningen av den giftiga varianten av proteinet tau. Det är det här proteinet som antagligen är orsaken till att nervceller dör i hjärnan vid sjukdomen Alzheimer. Du får minskad risk för att utveckla cancer om du sköter din sömn. De slaggprodukter som ansamlats
i hjärnan under natten städas bort när du sköter din sömn. Sömnen är hjärnans återhämtningsstund. Alla processer i hjärnan förstärks när vi sover. Kroppen och hjärnan får aktivt återhämta sig. Under sömnen främjas tillväxten av nya nervceller. Det hjälper att lagra minnen och leder också till att din förmåga att minnas förstärks. Vi lever ett längre, gladare och friskare liv. Vi får högre livskvalitet. Vi löper mindre risk att bli överviktiga. När vi är utvilade tänker vi bättre och fattar bättre beslut. Våra sinnen är mer skärpta och vi riskerar i mindre utsträckning att drabbas av olyckor. När vi sover bra tillförs kroppen nyttiga må bra hormoner som leder till att vi känner oss tillfreds med oss själva. Eftersom vi känner tillfredsställelse med oss själva förstärks även självkänslan men också självförtroendet. Vi får bättre koncentrationsförmåga och högre inlärningsförmåga. Immunförsvaret förstärks. Vår kropp utveckla större motstånd mot att utveckla kroniska sjukdomar som cancer och typ 2 diabetes och så vidare. Vi blir mindre stresskänsliga. Du får mer energi och det i sin tur kan leda till att du väljer att ägna dig åt aktiviteter som är bra för dig, såsom träning och utevistelse. När du väl fått in sunda vanor som ger dig bättre sömn kommer du att ha kommit så långt i din utveckling att du väljer näringsriktig mat och dryck. Du kommer att märka att den ena sunda vanan kommer att trigga igång en lust att anamma nästa sunda vana. Summa summarum, jag har förbättrat min fysiska och psykiska styrka och hälsa avsevärt genom att anamma 1. Rutiner kring mental träning, regelbunden mental träning för mig själv och mina barn. Det stärker självkänslan, det ger bättre psykisk hälsa. 2. Regelbunden fysisk aktivitet. 3. Hälsosamma kostvanor. Och 4. Kvalitativt socialt umgänge. Umgås med människor som ger dig energi. På så sätt, genom att tillämpa de här 4 områdena, får jag kvalitativ sömn varje kväll som leder till att min total hälsa, både fysiskt och psykiskt, förbättras. Jag skulle vilja rekommendera något som har hjälpt mig eller oss oerhört mycket. Och det är att leva livet dansande. Det handlar om att du umgås med människor. Lägger tiden på att umgås med familj, vänner och bekanta som bekräftar dig och fyller dig med positiv energi. Ett gott socialt umgänge helt enkelt. Följ endast konton på sociala medier som ger dig kraft och energi. Konton och influencers som tillför ditt liv ett värde. Det är också viktigt att hitta ett syfte i livet. Mitt syfte är att lära andra vägen till hälsa och vitalitet. Dansa varje dag och må gott. Ha en fantastisk dag nu. Vi hörs.